Nu som sagt till den återkommande succén. Jag tycker det finns något mytomspunnet kring det här namnet. Jag vet inte, skulle jag skriva en roman skulle det här namnet sannolikt få en mycket, mycket viktig roll. Han har varit framtidsanalytiker de senaste 17 åren. Han startade Paradigmmäklarna, heter hans bolag, 1997. Författare, han har bistått Sveriges stora företag och organisationer med analysmodeller som han har rustat dem med och olika framtidsscenarier. Och det enda vi vet om framtiden, det är att vi ingenting vet om framtiden. Men Troedsson, han verkar veta allt om framtiden. Troedsson. Alltså känn på det namnet. När jag hörde det första gången så här Troedsson. Ungefär som att han var med i House of Cards. Men så heter han som sagt inte. Han har en bakgrund, ni vet. De mest kreativa människorna, det är de här tvärvetenskapliga. Han har självklart en bakgrund som fysiker och socionom. Och jag skulle kunna stå här och rabbla jättemycket om hans utomordentliga CV och så vidare. Men jag vill välkomna honom och ge honom utrymmet att tala någonstans i skärningspunkten mellan innovation och tradition. Så, mina damer och herrar, kära falkenbergare, ska vi ge Troedsson en varm applåd? Det är kanonbra. Tack. Tack så mycket. Det här med återkommande succé är en tveksam historia faktiskt. Jag tror att det här är ni, jag har jobbat med det här i snart 20 år. Och i stort sett aldrig fått komma till samma kund två gånger. Så det här är ovanligt. Nu skulle jag vilja få upp min bild här. Kan jag få det? Det var inte den jag ville haft. Jag gör sådär och så gör vi sådär. När folk frågar mig, det här med framtid är ju intressant. När folk frågar mig på fest eller så vad jag jobbar med. Så om jag kommer ihåg vad jag ska svara och hinner bita mig i tungan. Så säger jag kommunalråd. Och det är lögn, va? Men det fungerar. Ingen är intresserad. Festen kan lugnt fortsätta. Så som det. Men alltså någon gång ibland så säger jag det jag egentligen gör. Så säger jag, är framtidsanalytiker, säger jag. Och hemma i Eslöv där jag bor. Jag bor i Eslöv. Det är en jättebra plats att bo på. Därför att alla resor är förbättringar. Men när jag berättade i Eslöv att jag är framtidsanalytiker, ja, och så hade man en sån jävla humbugbransch. Du kan ju inte säga in i framtiden. Så här, som man ägnar resten av. För det kan man. Vi vet massor om framtiden. Nu ska jag berätta för er hur framtiden blir. Jag ska berätta för er hur Falkenberg skulle kunna bli fantastiskt framgångsrik. Jag ska berätta hennes parentetiskt hur ni blir bra föräldrar. Hur en skola borde vara organiserad. Hur man höjer bruttonationalprodukten. Bra med spädbarnsdödligheten och kriminaliteten. Och del annat. Och så ska jag göra det med Falkenberg som fokus. Det här är Falkenberg och det ser ni på kartan att det är ganska länge sedan. Så här såg orten ut då. Och det är ganska enkelt. Det kan vi liksom hitta gamla papper. Det är mycket svårare om vi ska berätta hur blir det då. Därför att då är det liksom lite så här olika bilder. Va? Vad är det här? Ja, några tror att det där är nog Falkenbergs framtid på något sätt. En jätteglad och pigg och begåvad tjej som sitter med en iPad i handen. Och andra säger nej, det är mer som det kommer gå till helvete alltihop. Titta, så där blir det. Och någon tror att så här kommer Falkenbergs centrum att se ut 2019. Och någon annan är övertygad om att nej, det kommer vara precis som nu. Och det är liksom... Det är olika bilder. Jag tänkte att jag skulle angripa det här på ett lite annat sätt. När vi gör analyser. Alltså jag fick ju det i presentationen. Jag var fysiker från början. Och så började jag jobba med det. Det var ju fruktansvärt tråkigt. Jag har varit kommunaltjänsteman. Jag vet vad jag pratar om. Men det här var en helt annan sak. Så jag slutade med det ganska fort. Och så blev jag socionom istället. Började jobba med det. Då var det ju också fruktansvärt tråkigt, visade sig. Och då upptäckte jag någonting som ni fick höra innan lunch här. Det är ju att börja jobba som är fruktansvärt tråkigt. Men det finns ändå ett sån här klockarkärlek kvar hos mig för det här med statistik och material. Så här brukar man visa Sveriges framtid.
Och så brukar man hänga det på utbildningsnivå. Det finns en massa olika mått, men utbildningsnivå brukar vara väldigt praktiskt. Och här är, ni ska inte gå in i kartan allt för djupt, men rött är jättebra då. Va? Och Anna Kinberg Batra hade rätt. Stockholmarna är smartare än vi andra. Ni ser hur rött det är där mitt i Stockholm. Va? Och det här är ju Eslöv som ni ser. Och sen, sen är det faktiskt lite rött där, men det är väl Göteborg här nere och blir det lite mer... Och så kan man grotta ner sig i det och så kan man tänka att det här är det vi ska leva på. Det här är liksom framgång. Men det är då det är bra att vara fysiker. Därför att vi lever inte alls på hög utbildningsnivå. Häng med nu, för nu blir det lite komplicerat. Nu kommer vi att göra något som ni aldrig någonsin har hört i tidningarna. Nämligen, vi lever inte alls på hög utbildningsnivå. Vi lever på skillnaden mellan hög och låg utbildningsnivå. Så om Stockholm har en fördel av sin höga utbildningsnivå så bygger den fördelen på att vi andra är så jävla dåliga. För hade vi andra varit lika bra som Stockholm, då vore det ingen fördel. Vindkraftverk drivs inte av ett vindkraftverk. De drivs alltså inte av högtryck, vilket man skulle kunna tro, utan de drivs av skillnaden mellan högtryck och lågtryck. En kunskapsekonomi, vare sig det är global ekonomi eller det är lokal ekonomi, drivs inte av hög kunskapsnivå. Den drivs av skillnaden mellan hög kunskapsnivå och låg kunskapsnivå. Det här det betraktar vi som så självklart, så vi pratar inte så mycket om det. När jag var 7 år träffade jag min första professionella lögnare. Det är inte riktigt sant, för min mamma var lärare. Men alltså, den första... Hon berättade för mig, svenskt välstånd, sa hon. Vår välfärd, vår höga standard och våra fläskkotletter. Det beror på, sa hon, att vi i Sverige är så oerhört välutbildade. Det här var Sverige, sa hon, 1965. Ett ton av kunskap. Va? Vi kunde saker. Det min fröken borde ha sagt är att svenskt välstånd bygger inte på att vi har varit så duktiga. Det bygger på att de andra var så sjukt dåliga nyss. Halvanalfabeter, välpappskallar, illiterara morons. Alltså det är helt hopplöst. Man vill bara kunna pyttelite så var man bättre än resten av världen. När jag var 7 år kunde jag läsa och bodde i Landskrona. Det skulle de flesta säga, det är usla förutsättningar. Ja, fast alltså inte på en global skala. För om man är 7 år 1965 och kan läsa, då är man kunskapsmässigt huvudet högre än hälften av världens vuxna befolkning. Då är man dömd till ett liv i framgång. Sen händer det saker. Händer ganska fort saker. Resten av världen kommer på att det är samma sak. De utbildar sig dem också. Det här är, och symboliken är naturligtvis viktig här. Va? Det här är teknologistudenter, alltså nybakade ingenjörer i Mogadishu, Somalia. Och det är klart att jag inte kan undvika publikfriande tricks. Somalia är ett av de länder som vi betraktar som mest problematiskt när människor kommer hit från Somalia. Därför att det är de som har lägst utbildningsnivå, säger vi. Men också i Somalia har de ett ganska nytt universitet och också i Mogadishu utbildar de varje år något fler civilingenjörer än vad de gjorde året innan. Så här ser hela världen ut. Världen utbildar sig i en takt som vi aldrig har varit med om och inte kunde föreställa oss i Landskrona 1965. Fortfarande inte kan föreställa sig i just Landskrona, men i resten av världen kan det. Det är den ena historien. Den är nog så deppig för den som har studielån. Den här är nog så deppig för den som har studielån, men det blir värre. För den andra delen av historien, det är det här. Det här är en automatisk bilfabrik. Det är inte en helautomatisk fabrik, men en helautomatisk svetslina, säger man. Den har 2 anställda, det är en människa och en hund. Människans uppgift är att mata hunden. Hundens uppgift är att se till att människan inte rör något i fabriken. Och det här tycker vi är lite gulligt. Om man inte bor i Trollhättan så tycker man lite roligt att titta på det sånt. Se på TV, fantastiskt. Och i Bromölla finns det en automatisk fabrik som gör hussektioner. Man stoppar in skog i ena änden och sen är det tydligen industrirobotar. Och så kommer det ut färdiga huselement. Fantastiskt spännande tycker vi. Sen plötsligt någonstans 2015 så kommer den första bilen ut ur den här fabriken som kör själv också. Och då börjar det köra ihop sig i huvudet på Medelsvensson. Därför att bilkörning, det är ju dels är det liksom det roligaste vi vet, men det är ju också kvintessensen nästan av mänsklig aktivitet. Så att de flesta av oss, vi har ju riktiga jobb, vi är ju revisorer och metrologer och förskollärare och sånt. Va? Och vi är väl inte hotade av en robotiserad bilfabrik, men vi är hotade av en robotiserad bil. Därför att om bilen kör själv, då börjar vi få den första vaga känslan av att snart gör väl de här maskinerna allting själv.
Så två gigantiska krafter. Den ena, utbildningsnivån i världen stiger oerhört fort. Vi har fler välutbildade människor i världen än vad vi någonsin har haft. Och fler blir de. Och den andra, digitaliseringen som det här handlar om, stiger lika snabbt. Det vill säga världen kommer att behöva allt färre välutbildade människor. För det är det det betyder. Det är inte bara taxichaufförer som inte längre behöver hitta i Stockholm. Det har blivit lättare att flytta ett flygplan därför att cockpit är digitaliserad. Det har blivit lättare att göra budget i en kommun därför att så många av processerna är digitaliserade och materialet är digitaliserat. Det kommer så småningom att bli lättare att hitta Palmes mördare. De ska bara digitalisera materialet. Det har de ännu inte gjort, vilket säger en del om detta. Det här kan man alltså med fog säga betyder snart kan alla allt. Detta är den sista industriella revolutionen. Just nu så det har varit ett toppmöte i Davos alldeles nyss och man pratar om industri 3.0 till exempel och industri 4.0 säger någon, fjärde industriella revolutionen och så där. Tro mig, det här är den sista industriella revolutionen. Jag tycker det är fantastiskt roligt. Vi ser den än så länge bara från liksom hitsidan. Så det är ungefär som om man hade stått 1830 och sett mekaniseringen av jordbruket och trott att det här kommer de kalla för jordbruksrevolutionen. Ja, fast alltså när man står på andra sidan så kommer man att kalla det den industriella revolutionen. För det, poängen var ju inte att traktorn kom och gjorde jordbruket automatiserat. Poängen var att alla vi andra flyttade till ett nytt område, nämligen industri. Men än så länge så vet vi inte vad det nya området är, utan vi säger att vi står inför den sista industriella revolutionen. De av oss som ska dö ganska snart kan se det här an med tillförsikt. Och med snart menar jag då på en skala där man känner att jag behöver inte bry mig om beach 2016. Det är alltså det är snart. Vi som har ett perspektiv på livet som innebär att vi ändå funderar över beach 2016 bör fundera på det här också. Vad betyder det här? Ja, det betyder väldigt mycket för hur man tror att framgång skapas. Om man lever i en värld med väldigt lågt sånt här omvärldstryck. Det här är liksom Sverige mot världen, va? Eller för all del riksdagshuset mot väljarna eller skolan mot föräldrarna eller tidningshuset mot läsarna. Då kan man driva företag och organisationer så här. Det här är cockpit på ett flygplan. Har ni varit i ett flygplan? Det första som slår när man kommer in i ett trafikflygplan om man är liksom bilälskare som jag det är att de har sjukt små fönster. Och sitter högt också. Varför det? Jo, alltså svaret är enkelt. Det finns inget att se utanför. Det finns ingenting. När man väl har kommit upp i luften så finns det ingenting utanför flygplanet som är det minsta värt att fästa ögonen på. Utan allt i ett, jag ljuger inte, det är sant. Allt i ett flygplan som är värt att hålla koll på, det är sånt som finns inne i flygplanet. Så alla de här klockorna som visar olika tid som finns där, de handlar om hur går det för oss här inne i flygplanet. Det finns en liten, nästan lite lustig mätare som talar om yttertemperaturen, men det är mer för intresse, va? Någon liten nörd som är minus 43. Jag skiter i det du, vi flyger. När jag kommer till ett företag, stort eller litet, och så frågar jag dem hur ser er föreställning om omvärlden ut? Ser ni ut så här? Sitter ni i förarstolen? Äger ni situationen? Sitter ni och funderar på vad ni ska göra nästa år och världen får rätta sig? Nej, oh nej, det är mycket nu. Oj, oj, oj. Jag säger, kan jag få se på era instrument, era klockor, era mätare? Kan jag få se era rapporter? Kan jag få se era Excel-ark? Kan jag få se dokumenten till nästa styrelsemöte? Därför att jag skulle vilja se om det som finns i de dokumenten handlar bara om det som finns inne i ert flygplan, er sjukfrånvaro och er supply chain management och er omsättningshastighet i lager och er genomsnittliga kredittid. För om det är så, då är ni ett flygplan. Att ni sedan inbillar er att ni har bra omvärldsbevakning, det lurar inte mig. För det tar bara 5 minuter att gå igenom pärmen och se att här finns ju inte en enda siffra som handlar om något annat än dig. Driver man organisationer på det sättet? Så kan man heta, nu hörde jag när jag kom hit att ni har använt Volkswagen förut, så vi kör på det spåret helt enkelt. Då får man en utvecklingskurva som ser ut så här. Man börjar i början, det är fantastiskt, det är som ett flygplan det också. Man börjar upp i luften, oj, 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 och man är ensam och man är tetrapack kanske. Och någon har kommit på att om man viker ihop ett papper jättefiffigt så kan man hälla mjölk i det och det kan vi sälja i hela världen. Efter någon vecka så upptäcker man att om man vaxar pappret så rinner inte mjölken ut så blir jättefint. Och sen flackar den här kurvan av. Det är det som en ekonom kallar diminishing returns kanske. Alltså det, vi tror att det är fullt naturligt. Det är nästan naturlag på något rätt sätt. Va? Det går långsammare och långsammare.
Men det är inte en naturlag, det är det som händer om man styr med ett inifrån perspektiv. Det finns två punkter på den här kurvan som är värda att prata om. Den första kallar vi för the competition point. The competition point, det är när omvärlden har hunnit i kapp. Ta Tetra Pak, vi ska inte slå för mycket på Volkswagen kanske, vi tar Tetra Pak. Först är de helt ensamma. De kan göra sin grej. De äger tidsskalan. Men så småningom så kommer ju världen att komma i kapp, så vi kan också vika papper och hälla mjölk i. Ja, då kommer man till the competition point. Nu måste vi tävla. Då blir det en fråga om vem kan göra det effektivast då? Vem kan göra plattast paket? Vem kan förbruka minst lokalyta och minst kilowattimmar per kvadratmeter? Vem gör det med korta ställtider? Vem har minst spill i pappersfabriken? Och så tävlar man och det är spännande som tusan. Och sen kommer man till den här, den har ni då sett allihopa. The cheating point. Och the cheating point, det är där man inte längre kan vinna utan att fuska. Ni kan fråga er varför FIFA, Volkswagen, Nokia, Telia Sonera. Jag ska inte prata KI, men ni kan fråga er varför fuskar de hela tiden? Har vi blivit liksom amoraliserade? Har den här gamla hedliga rättskaffensheten att göra rätt för sig och knyta näven i sin egen byxficka och inte i någon annans? Har den försvunnit? Nej, den har inte försvunnit. Men de här organisationerna är allihop på ett ställe där konkurrensen nu är så hård att vill man vinna och vill man vara säker på att vinna, då måste man fuska. Vare sig man ska bygga Friends Arena eller man ska prova vinterdäck. Tänk er att ni är Lance Armstrong, ni vet cyklisten. Han som blev ertappad med att vara dopad. Alltså det är imponerande. Alla är arga på honom, jag är imponerad. Hade jag haft så mycket droger som han hade jag inte hittat cykeln ens. Än mindre cyklat omkring på det. Men han tänker att ni vore Lance Armstrong och så levde ni, var ni 7 år kanske, och så levde ni 1940. Och så frågar ni er mamma och er pappa, jag skulle väl bli tävlingscyklist, säger ni till mamma och pappa, fast på franska då, eller vad han nu pratade. Han var inte fransman, väl? Amerikan, ja, precis. Men han pratade franska när han var liten faktiskt. Och så frågar Lance Armstrong sina amerikanska föräldrar, fast på amerikanska då, jag skulle bli tävling. Och då säger föräldrarna, för de har bra koll på läget, ja men bli det Lance Armstrong, det kommer att gå bra för dig. För att när du blir vuxen, alltså om en 25 år någonting, då kommer det finnas kanske 100 cyklister i världsklass i världen. 50 av dem kommer att vara riktigt, riktigt bra. Och blir du en av de 50, då har du en chans på 50 att vinna touren. Så om du tävlar i 10 år och tävlar i 7-8 stora tävlingar varje år, då har du en riktigt bra chans att få en guldmedalj åtminstone ett par gånger och en silvermedalj ett par gånger och sponsorkontrakt och så. Cykla på det va? Och sen så kommer Lance Armstrong version 2 och han är barn 1990 eller 1980, vad ni vill. Och så säger han, skulle bli tävlingscyklist. Ja, säger hans lika analytiska föräldrar, det ska du absolut bli. När du blir vuxen, då kommer det finnas 1000 cyklister i världsklass. 1000, ja. Ja, så jag har alltså en chans på 1000 att få en guldmedalj. Ja, ungefär så. Det är ju jävligt dåliga odds. Ja, det är sjukt dåliga odds. Det är absolut mest sannolikt att du inte kommer få stå på en prispall överhuvudtaget någonsin. Jaha, säger Lance Armstrong. Men cykla på du, säger föräldrar. Nej, säger Lance Armstrong. Det verkar ju fullständigt meningslöst. Det finns bara två vägar. Antingen slutar man cykla eller också dopar man sig. Blir oddsen tillräckligt dålig? När jag bygger bilar i en värld där ganska få människor kan bygga bilar, då kan jag vara Audi och säga Vorsprung durch Technik. Och jag kan faktiskt tro på att om vi lägger 10 års teknisk utveckling, då ska vi vara ahead. Fast om det finns 100 biltillverkare i världen som också kan göra bilar i mer eller mindre världsklass, state of the art, då kan jag lägga precis lika mycket pengar på utveckling och ha en chans på 100. Att vara den som ligger först. En chans på 10 att vara bland de 10 bästa. Och det är för dåliga odds. Tävlingen har blivit ett lotteri. Och ett lotteri är inte särskilt vettigt. Inte om lotten kostar 2 miljarder. Vad ska man göra åt det då? Ja, man kan lägga sig ner dyr naturligtvis. Helst då innan beach 2016. Men om man inte gör det så inser man att då måste man dra iväg. Sådär. Nu är det lite roligt att vara fysiker här, därför att nu händer det saker med kurvorna. Jag ska förklara det strax. Jag ska förstå den här kurvan, för som ni ser har den en annan böj. Det ser ut så här egentligen.
Det här som ni ser på filmen, det är räddningsarbete Haiti, Port-au-Prince efter jordbävningen. Det är en situation som är liksom idealbilden av hur jobbar vi när vi har ett kunskapsmässigt underläge, när vi inte vet. För det här är ju då inte i första hand kommunal räddningstjänst. Alltså kommunal räddningstjänst är en verksamhet som är planerad för något vi vet kommer att hända. Vi tror att vi kommer få en kembrand om 10 år. Alltså köper vi en skumsläckbil och så får den stå där tills att det brinner. Och då rycker vi ut och tackar vår lyckliga stjärna för vårt förutseende. För den här situationen, det handlar rätt mycket om att först så slår jordbävningen sönder de eventuella förberedelser som fanns. 5 minuter efter skalvet måste vi börja fundera på hur människor som aldrig har varit i närheten av räddningstjänst och utrustning som inte alls var tänkt för räddningstjänst och lokaler som kanske alldeles nyss var en livsmedelsbutik skulle kunna organiseras upp till en helt ny verksamhet, något vi aldrig har gjort förut. Det här finns ju också i företagsvärlden och jag använder ofta lite sådär slitet, men jag använder Google som exempel. Därför att vi vet allihop vad Google är. Så jag försöker nu inte berätta för er någonting om Google, utan jag vill att ni ska förstå vad det är jag pratar om. Google är ett företag som kommer göra mer nya saker nästa år än vad de gjorde förra året. Det som skiljer Google från det mesta vi vet om företagande, det är just den här känslan av att de skulle kunna göra vad som helst nästa år. Vilken bransch är de i? Ja, vilken som helst. Jag jobbar med AstraZeneca uppe i Göteborg, Mölndal, och jag berättade för dem, vilket var lögn, men jag berättade för dem att Google är på väg att släppa ett vaccin mot en ögonsjukdom i Afrika. Och de blev oroade, men inte förvånade. Och det är den intressanta historien här. Därför att de vet också att ja, alltså Google skulle kunna vara var som helst. Va? Om jag berättar för Akademiska Hus att Google är på väg att göra en stor satsning på bostäder på studentorter i världens metropoler, så skulle jag säga, ja, alltså det skulle Google kunna göra. Google gör självkörande bilar, som ni vet. Google gör Google Glasses. Google är involverad i grundskola på USAs västkust med miljarder investeringar. Google är på väg in i svensk rymdindustri. De kan göra vad som helst. Ingen blir förvånad. Därför att vi vet i magen att Googles kurva är det vi kallar konvex. Den växer. Det finns mer nästa år än förra året. Det här tycker vi är jättegulligt. Vi kallar det innovation. Det är fullt i klass med sötdjur på Facebook vilken fredag som helst. Oh, det här är vi. Vi är ju innovativa så in i helsike. Ända tills man upptäcker att nej, alltså det vi verkligen tycker är gulligt, det är ju den här andra. För den kurvan heter tradition. Innovation, det är när man gör mer nya saker än nästa år än förra året. Tradition, det är när man gör mer gamla saker nästa år än vad man gjorde förra året. När jag berättar det här i företagsledningen så säger jag nästan att man får ändå ha en liten av båda. Det är gulligt. Alltså, du ska bli fågelskådare i så fall, brukar jag säga. Varför det som gör? Du behöver bara jättebilligt för det. Du behöver bara spegel. Så, oh, en mes. Alltså, lite av båda finns inte, va? Du kan ta vilket system som helst. De flygbolag som kommer att tjäna pengar om 10 år, det är de flygbolag som är snabbast på att hitta nya destinationer och nya behov. De som blixtsnabbt inser att nu vill brittiska svensexor flyga till Baltikum över helgen för att supa skallen av sig och flyga hem igen. De som ser det och får det att hända på 3 veckor, de kommer att tjäna pengar. Men då kan man inte samtidigt lova affärsresenärerna att flyga från Sturup till Arlanda 6:20 från och med nu till helvetet fryser till is. Man har bara ett flygplan. Eller tur, spelar ingen roll. TV-tablån en julafton har antingen något fler inslag jämfört med som var med förra året eller något färre. Inte både och. Alltså man börjar med att stoppa in Kalanka, va? Sen stoppar man in Carl Bertil Jonssons julafton, sen stoppar man in så småningom Giravi och till slut så ja, nu har det fastnat. Finns det någon mer plats? Ja, 23:58 skulle vi kunna göra en liten kort snutt om Mello, men annars är det fullt nu. Det är antingen eller. När jag berättade det här i politiska sammanhang, jag var på en konferens om svensk konkurrenskraft på Arlanda för ett tag sedan, så pratade vi om just detta. Och då finns någon som nästan alltid säger, för min tes här är att svensk konkurrenskraft är oerhört hotad, men den är hotad därför att resten av världen är på väg att pace up, som vi säger, öka farten. De är i kapp oss kunskapsmässigt. Nu är det en hastighetstävling. Och då var det nästan alltid någon, det var så på Arlanda också, som säger, ja, men man får vara försiktig så man inte kastar ut barnet med badvattnet.
Jag älskar talesätt. När man hör talesätt så ska man dela upp dem blixtsnabbt i två högar. Saker som har hänt och saker som aldrig har hänt. Jag är helt övertygad om att det finns människor som har sålt smör och tappat pengarna. Innan vi asfalterade måste små tuvor ha vält stora lass hela tiden. Det är inte ens något man pratar om. Nu välte ett lass, ja det var väl en liten tuva. Det är liksom supervanligt på något sätt, va? Småländska bondtjuvar kastar yxan i sjön. Allt det där har hänt. Men vem har någonsin kastat ut barn med badvattnet? Nej, alltså det har aldrig hänt. Utan det är sånt som den här Muppet-showen, det hittar de på. För att få de här lugna ner sig lite. Man kan, särskilt om man åker till Stockholm, så kan man se människor som ser friska ut, ser inte ut att lida av selenbrist, har slips, står vid podier i välmöblerade och dyra lokaler och talar inför månghövdade auditorier och säger saker som: vi ska inte behöva uppfinna hjulet två gånger. Nej, det har vi ju aldrig gjort! Det är ju inte belagt i mänsklighetens historia att vi skulle ha uppfunnit hjulet två gånger. Att liksom ohörsamma barn skulle tvingas gå omkring och säga: ja, vi skulle ha lyssnat på mamma och pappa. De hade ju hjul. Och vi tänkte på annat, nu får vi gå hem med vår släde. Nej, men alltså, vad är det för dravel? Det funkar inte så. Svensk konkurrenskraft och Falkenbergs konkurrenskraft är inte hotad av att vi liksom riskerar att springa så fort att vi kastar ut barn med badvatten och uppfinner hjul två gånger. Det enda som hotar svensk och Falkenbergs konkurrenskraft är att vi är så nöjda med det vi har gjort att varje nytt steg kostar oändligt mycket. Jag var på en konferens om skola i Aberdeen för något år sedan. Det var en amerikansk forskare som frågade oss hur lång tid tar det att bli läkare. Och så var det någon som från USA också som svarade. Ungefär som vi hade svarat i Sverige, att det tar 5 år i förskola och 9 år i grundskola. Det svenska mått var 3 år på gymnasiet och 7 år på universitetet. Nej, sa den här forskaren, så lång tid tar det inte. Så lång tid tar det därför att ni har lagt på och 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 lagt på. Ni har haft hur mycket pengar som helst. Ni har börjat med i Sverige 3 år folkskola, sen fick ni 5 år, 7 år, 9 år. Sen har ni bara adderat och adderat och adderat. Och nu tror ni att det sätt ni har gjort det på är det bästa sättet. Men, sa han, vi lever i en värld där en 17-åring kan vara Formel 1-förare. Och jag protesterade, så det kan han inte, för att han får inte ha körkort. Så hade vi en kort diskussion om vad en sån gruv övningskörningsskylt skulle motsvara på Formel 1-cykeln. Vi lever i en värld där en tonårsflicka från Afghanistan kan faktiskt bli skjuten, transporterad över halva jordklotet, tillfriskna och sedan hålla tal i FNs generalförsamling, och inget dåligt tal heller. Vi lever i en värld där 11-åringar är mästerkockar i tv och lagar mat som jag inte kommer att komma i närheten av om jag så viger mitt liv åt det. I den världen är det relevant att fråga sig hur lång tid borde det ta att bli läkare? Och så berättar den här forskaren att det finns naturligtvis ett projekt som funderar på det. Och man säger, ja, 5 till 7 år från analfabet till doktor. Givet att man har en bra urvalsmodell, det är inte random 7-åringar vi pratar om. Givet att man har 5 till 7 år, det finns andra problem. Ingen av oss vill gå till vårdcentralen och möta en 12-åring när han ska sen kan skriva ut något. Men det är inte poängen, utan poängen är att vi gör saker oerhört ineffektivt därför att vi lever i ett traditionssystem. Låt mig visa vad det här betyder för en stad. Om man lever i en stad helt utan omvärldstryck, då ser utvecklingen ut så här och stan ser ut så här. Det här är Vatikanstaten. Alltså det kan ju komma någon utifrån och säga, ni ska inte bygga en galleria. Nej, det ska vi inte. Tilläggsisolera, nej. Så det ska se ut så här. Det är fint, det är Vatikanstaten. Det har sett ut så här, det ska se ut så här. Men det är ett bra exempel. Samhällslivet, organisationen i samhället i den här världen ser ut så här. Det här är en chef. I den här världen har man inte ledare, för ledare antyder någon sorts förflyttning. I den här världen har man chefer. Chefsegenskaperna är 2. Du ska vara en tjock man, och så ska din pappa också ha varit en tjock man. Uppfyller du de 2 kriterierna så är du med all säkerhet chef. Så hade ni gått ut på den halländska landsbygden 1750 och mött en tjock man, då kunde ni frågat honom, var din pappa tjock? Ja, då är du chef, va? Ja.
Detta, just detta råkar vara Gustav Zolle Bonde, den yngre eller äldre eller mellersta, det vet vi ingenting om. Så har inte vi levt. De allra flesta av oss är faktiskt uppvuxna i Göteborg. Åtminstone bildligt talat. Göteborg är inte Vatikanstaten, inte ens under Göran Johanssons tid, men alltså ganska likt ändå. Men det finns ett tryck här. Och det som är intressant med det här fotot är att om man har en lupp och tittar noga så kan man hitta några hus som är byggda 1910 och några som är byggda 1990 och kanske något som är ännu nyare än så. Så kan man börja dra linjer och se vart är världen på väg. Va? Blir fönstren större eller mindre? Får jag se några foton med års mellanrum så kan jag se att privatbilismen får mindre och mindre plats. Det är väl antagligen bara spårvagnar på avenyn om några år. Så där. Det är förutsägbart, ett ganska rakt streck. Samhällslivet i den här världen ser ut så här. Det är därför vi nästan alltid använder försvarsmakten som bild för samhället, va? Som bild för organisation. Oerhört starkt. Och det här är en linjär verksamhet. Den här tjejen här, hennes föräldrar satt här på hästar. De kunde skjuta 300 meter med sina musköter. Deras kunde skjuta 30 meter. Hon kan skjuta 3 kilometer. Hennes barn kommer kunna skjuta in i nästa galax. Och allting är ganska, ganska begripligt. Va? Och det är bilden vi har. Vi lever alla i Göteborg i en militär organisation. Jag kom till landstinget Värmland och så träffade en klinikchef på ett sjukhus där. Och sa, jag är klinikchef här. Så, nej, så du är väl överste. Och det här tycks vara ett litet regemente. Nej, så det är ett sjukhus. Ja, du får kalla det vad du vill. Så jag känner igen ett regemente när jag ser ett regemente. Det här är ett regemente. Jag kan komma till ett stort skolområde. Så, ja, jag är rektor, så är skolområdeschef. Nej, så det är du inte. Du är bataljonschef om det är hårda tag. Och det här du har här i bataljonsstaben. Ja, det här är mina arbetslag. Sluta kalla dem det. Det heter kompanier. Men vi döper om det för vi vill bli av med stämpeln på något sätt. Men ni fattar vad jag menar. Om trycket ökar ytterligare på en ort, då får vi världar som ser ut så här. Det här är miljonprogrammet. Och det är intressant. Det är ju inte Vatikanstaten. Men det är heller inte det här gradvisa klättrandet som kännetecknar den dynamiska. Utan det är 1 miljon bostäder på några årtionden, bildligt talat i alla fall. Va? Nu jävlar, sen står de där de står kan man säga. Just det faktum att vi tog så... Ja, sen står de, så bygger man om 25 lägenheter i Halmstad, va? Får riksnyheter. River 50 lägenheter i Bjuv, det blir också riksnyheter. De andra 9950 lägenheter, de står där de står. Organisationen i den här världen ser ut så här. Och det här är barnomsorg. Barnomsorg är inte ett regemente. Barnomsorg är en verksamhet som är uppfunnen. Den har inte 300-åriga rötter. Det är ett... Plötsligt kommer någon på att man ska göra på ett helt annat sätt med de små barnen i samhället. Och så får ju barnomsorg. Men under några årtionden så uppfinner man förskoläryrket och pedagogik och fruktstunden och alltihop. Alltså, låga krokar och i korta toaletter. Här går det undan, va? Och det här är ju lite spännande. När man är socionom så förväntas man tycka om folk. Och det gör jag. Det gör jag inte. Jag tycker inte om folk. Jag tycker hjärtligt illa om folk. Men jag är intresserad av folk. Som ormar på zoo ungefär. Och det här är intressant. För nu kan jag träffa människor nu som var med när det här hände. Jag är 57. Man ska nog vara 20 år äldre om man ska komma ihåg hur det var när vi verkligen gjorde barnomsorg. Va? Ni vet. Ropen skalla, barnomsorg till alla och Alva Myrdal och alltihop. Va? De var med. De var med här. Nu är de där uppe. Nu är samma människor arga för att Lucia-tåget här inne inte ser likadant ut i år som det gjorde förra året. Jag tänkte, men du måste ju äta mer fisk. Någonting har ju gått gravt sönder här, va? För jag begriper, om man står här borta där kurvan är brant upp, för då begriper jag om man skriver ilskna insändare till tidningen där vän av ordning beklagar sig, undrar vart är världen på väg. Men om man lever på platten och har fått höra att nu är det tydligen en pojke som ska vara Lucia och så är det någon som ska vara utklädd till Batman. Om man finner det så upprörande att man fattar sin lilla penna och skriver till tidningen, då är man fossiliserad på allvar, alltså. På riktigt. Det är 2 första gånger nu i mitt liv. Alltså det är första gången jag har varit hos samma kund 2 gånger. Och det är definitivt första gången jag har fått en spontan applåd utan att någon har hållit upp sina skylt. Det blir lite... Ja.
Denna var ju nu inte spontan eftersom jag förde ämnet på tal. Om trycket ökar ytterligare, då får vi organisationer som jag sa, som ser ut som Haitis räddningsarbetare. Det är det vi borde göra nu. Om trycket ökar ytterligare så ser samhället ut så här. Det här är alltså vandrande flyktingströmmar på motorvägarna i Danmark i somras. Och det är klart att om jag för några år sedan hade berättat att vi kommer att ha vandrande flyktingströmmar på motorvägarna i Skandinavien, då hade jag fått säga att det kan inte hända. Vi är vana vid att i bästa fall hantera den här sortens situationer. Så när jag frågar kommunfolk, hur planerar ni för barnomsorg och skola? Så jag vill planera en stadsdel, va? Och så är det en översiktsplan på det, och så ska den överklagas. Och sen så är detaljplan, ska den överklagas. Sen bygger det, så om 14-15 år, sen bygger man. Och då bygger man för barnfamiljer från början, 2,3 år i snitt, med lite barnomsorg redan från början. Sen har man 7 år på sig att bygga en grundskola. Ja, så kan det gå att säga. Men säger jag, men om det kommer 400 barnfamiljer på onsdag då? Ja, och det går inte så här. Nej, det går inte. Inte på onsdag. Det går inte, förstår du alls. Nej, så det fattar jag att det inte går, men om de ändå kommer. Nej, det går inte, förstår du. Nej, så kan vi hoppa över den här? Jag är ju timarvoderad när jag jobbar som konsult. Kan vi hoppa över den här delen när vi sitter och säger det går inte, och gå rakt på den delen där vi pratar om vad gör vi om de kommer? Nej, det kan vi inte hoppa över. Nej. Kan jag debattera den här delen när vi säger det går inte? Ja, det kan du debattera. Och det här är en oerhört dramatisk situation i min värld. Och nu måste ni höra noga på vad jag säger, för det här kan låta hur cyniskt som helst. Men i min värld så var flyktingkatastrofen en av de bästa saker som kunde hänt Sverige. Varför det? Jo, därför att jag är helt övertygad om att vi måste bygga om vårt skolsystem radikalt. Vi måste sluta prata om kepsar och mobiltelefoner. Vi måste bygga om vår bostadsförsörjningsprocess radikalt. Vi måste sluta prata om sura grannar som överklagar en förstörd utsikt. Vi måste bygga om vårt pendlingssystem och vår kollektivtrafik radikalt. Vi kan inte korka igen E6-an, och vi kan heller inte diskutera att alla lösningar löses genom att vi asfalterar 8 meter till. Allt detta måste göras förr eller senare. Och det jag såg när jag såg flyktingkatastrofen, det är människor som är oerhört illa utsatta. Och vi skulle kunna göra 2 saker. Vi skulle kunna hjälpa dem, och vi skulle komma till ett läge där vi måste göra det som ska göras nu istället för 2027. För vi kommer att behöva... Nu blev det inte riktigt så som ni vet, därför att det här kan man också beskriva på ett annat sätt. Det här är 2 bollsporter som ju liknar de här 2 situationerna. Biljard. Jag sitter i förrummet. Jag har hur mycket tid som helst på mig. Inte riktigt, motspelaren kan bli sur om jag står flera dagar och tittar på hur ska jag slå den här stöten. Men i princip har jag hur mycket tid som helst på mig att göra den här stöten. Och jag kan förbereda mig, jag kan liksom, och när jag gör den så kan jag liksom leverera det absolut bästa jag har i denna millisekund när kön träffar bollen. Sen skulle jag kunna tänka mig att jag har en hastighetsratt som jag kan skruva på. Där jag skruvar upp spelets fart helt enkelt. Nu är det här 2 distinkta situationer, men man skulle kunna tänka sig en ratt där spelet blir snabbare och snabbare, så det rör sig liksom från biljard till pingis. Och ungefär här skulle man i så fall säga, nu behöver jag andrum. Är man offentlig verksamhet kan man säga det. Är man företagare finns det inga andrum. Det finns inget andrum för Volkswagen. Det fanns inget andrum för Nokia. Det finns inget andrum. Om världen har skruvat upp farten, konkurrenterna, de som säljer samma grejer som jag, då får jag antingen välja att lära mig spela pingis eller göra något annat. För att be världen att lugna sig, för jag är riktigt duktig på biljard, fast nu spelar ni lite snabbt. Det är inte en hållbar strategi. Det är inte en hållbar strategi för någon, men det är definitivt inte en hållbar strategi för ett företag. Och över lite längre tid så är det inte en hållbar strategi för en ort heller. Det betyder att vi måste prata om 2 sorters bilder av stad. Och nu blir det lite sådär fysisk planering här, för det är lätt att gestalta. Men jag tror att ni fattar vad jag menar. Vi kan fortsätta som förut att bygga vårt samhälle som om det vore Göteborg och som om det vore biljard. Eller vi kan fundera på vad skulle krävas för att bygga det här
containerlösning som snabbt innebar bostäder någonstans. Jag vet inte riktigt var i världen. Slutet var Holland kanske. Nej, Storbritannien. Sak samma. Vad skulle krävas för att gå därifrån dit? Ja, det första som krävs är att vi gör upp med det här. Den här världen gynnas av att vi kan och de andra kan inte. Kunskap är makt här. Den här världen handlar om mottaglighet och perception. Integration till och med. Pratar vi människor så är det säkert integration. Men tro mig, den här historien är mycket, mycket större än så. Den här pilen, är man lärare så heter den det flippade klassrummet. The flipped classroom. Det vill säga vi måste få flödena att gå på andra hållet här. Är man teknikföretag så heter den här omvända pilen user-end-driven innovation. Det vill säga det är inte vi som ska sitta och hitta på saker här längre, utan våra kunder kommer att göra saker med våra produkter som vi inte har en aning om. Och kan vi få syn på det och exploatera det, då kommer vi bli riktigt framgångsrika. Är man elföretag så heter det här prosumenter. De hittar till och med på ett eget ord. De säger förr så skickade vi ut elström och räkningar till kunderna. Och vår förmåga att göra det var vår konkurrenskraft. Det där gör alla. Vår konkurrenskraft nu, säger de stora energibolagen, det handlar om hur duktiga är vi på att ta reda på vad människor håller på med, deras vardagsmönster, deras livsstil, deras dygnsrytm. Och hur duktiga är vi på att ta emot de små skvättarna av kilowatt som de kan tänkas vilja skicka in i systemet. Vår mottagningsförmåga. Är man IT-chef på ett stort företag så heter den här pilen Bring Your Own Device. Och det skrämmer vettet ur IT-cheferna, för IT-chefer är precis som vi andra. De lever här och säger, fast vi har ju jättebra grejer. Nu har ju valt ut hårdvara och mjukvara. Och så ger vi våra nyanställda det de kommer. Och så ska de börja jobba med det och så är de produktiva någonstans 2018 på hösten. Nej, säger de som är lite duktigare på global konkurrens. Det där funkar inte längre. Det som händer nu är att det kommer in en människa i ditt företag som du aldrig har talat om. En nyanställd arkitekt. Under armen har hon hårdvara och mjukvara som du heller aldrig har talat om. Om du kan se till att hon använder de grejer hon hade med sig när hon kom på en minut, då kommer hon vara produktiv i ditt företag efter lunch. Om du ber henne lägga ifrån sig allt det hon hade när hon kom för att hon ska använda din dator och din mjukvara, då är hon produktiv någonstans nästa halvår. Så alla system har den här, vi är precis i skarven där vi måste bli mycket duktigare på att ta emot och dra nytta av och tona ner vår förmåga att ge och styra och ställa. Det i sin tur gör att storskalighet är ute. Det klagas ibland på att vi inte har fått några stora svenska företag, stora i betydelsen många anställda sedan 1965 eller någonting. Det är inte så konstigt, därför den här historien är inte så dramatisk som jag beskriver den som. Den här världen, den premierar inte företag med 4 000 anställda. Det finns undantag. Google är gigantiskt stort. Va? Men i huvudsak så handlar det om modularitet. Och modularitet är inte riktigt detsamma som småföretag. Modularitet är många små komponenter som sätts ihop till ett stort värde när det behövs. Och som sedan delas upp och blir små saker igen. Så det är inte riktigt detsamma som att världen tillhör den lilla rörläggaren med två medhjälpare. Men det tillhör heller inte de gigantiska industriföretagen. Det tillhör de som kan sätta ihop kluster av små 3, 4, 5, 6 mans företag. Kanske 60 mans företag, kanske 600 mans företag. Men sätta ihop dem så att de levererar globala prestanda när det behövs. Och sen plockas här igen och så har vi nya kluster. De som tror på långsiktighet och planering gillar det här. För de här kan ju bestämma hur avenyn ska se ut om 20 år. De här säger nej, du måste vara snabb. Jag säger ofta kortsiktigt för det irriterar folk. Jag tycker de irriterar folk. Det håller blodtrycket uppe och läkemedelsindustrin igång på många sätt. Att de blir irriterade beror på att de har gått i en usel språkskola. De tror att långsiktigt betyder god filantropisk människovän med stor omsorg om djur och natur. Och det betyder inte det. Det betyder på lång sikt. Men därför tror de också att kortsiktigt betyder krass, cynisk, egennyttig och fullständigt utan om tanke om djur och natur. Det betyder inte. Det betyder på kort sikt. Men vad vi än gör, vare sig vi pratar om den fysiska planeringen av Falkenberg eller vi pratar om hur ska vårt företag se ut om 3 år, så måste vi bli mycket, mycket duktigare på att säga ja, alltså, det tar vi då. Fråga aldrig mer än 7-åring, vad ska du bli när du blir stor? För rätt svar är, ja det kan jag ju inte veta nu. Till slut går vi från en värld där man är specialist till en värld där man är komplex. Och igen kan man prata samhällsplanering och säga ett fel vi har i vårt samhälle nu är att vi är uppdelade i en skolverksamhet, i en fysisk planeringsverksamhet, i en arbetslivsverksamhet, i en hälso- och sjukvårdsverksamhet, i en fritidsverksamhet, fotbollsförbund och vad det nu är. Och vi behöver fler människor som förstår hur
stadsplaneringen hänger ihop med gängbildning och arbetstidsmönster och undervisningsresultat och hur man skulle kunna få det här pusslet att bli väldigt mycket mer effektivare. Vi behöver nog inte fler människor som förstår antingen trafik eller skolsystem. I det lilla kan man säga att vi behöver fler företag som förstår kunden. Och kunden för Statoil, det är bilisten. Förstår jag bilisten, då säljer jag en teflonkorv, 50 liter diesel, en ljudbok och en badboll. Det är en fullständigt lysande produktmix för den som fattar att det är kunden jag ska fatta. För den som tror att man ska vara duktig i sina produkter så är man fortfarande antingen bokhandlare eller blomsterhandlare. Och olönsam i bägge fallen. Det här är den historia jag kom hit för att berätta för er. Jag hoppas att den har bringat någon sorts sån här reflektion kan man säga. Över ert framtida funderar att när ni läser tidningen i framtiden ser att det finns två historier som håller på att byggas just nu. Den ena är historien om hur vi måste bli bättre på det vi har varit bra på med det här receptet. Och den andra historien är hur vi måste bli bättre på det som kommer att krävas i framtiden. Och det är det här receptet. Och det är därför de här två har lite svårt att prata med varandra. Jag önskar er en fortsatt väldigt bra näringslivsdag och tack så hemskt mycket för att jag fick komma två gånger. Tack ska ni ha. Tack, tack. Herregud, va? Kan man få adoptera dig? Ja, det får man. Ärligt talat, har ni träffat någon lika humoristisk och begåvad, intelligent människa som den här? Men alltså, jag är helt fascinerad. Jag vill vara med dig jämt. Men det går att ordna, jag lovar. Men, det är helt magiskt. Jag är så glad. Tack så mycket. Hade jag varit arrangör så hade jag ju bokat dig resten av livet. Så att, ja, bara så att du vet. Och du ska ju få en present av Ann-Marie Bartolsson som vill tacka dig. Tack så mycket. Och allas våra vägnar. Tack så mycket. Tack. Tusen tack, Troed Troedsson. Ett sant nöje att få lyssna på dig.